Hej på er! Idag tänkte jag vlogga om när jag åker till Täby centrum. Så häng med. Nu ska jag åka. Kolla, kolla. Nej, jag ramlar. En vuxen man får också leka med såna här gungor. Vad vill du ha för mat idag? Pizza. Ja, men i alla fall så får ni, ja men det har ni väl ätit precis, då blir det en sån här som man kör i ugnen. Burgare. Nej, men alltså, mamma sa att hon orkar inte laga mat, jag ska inte vara hemma. Mamma, vad ska du då? Jag ska till en teoria. Vad ska du göra där då? Ja, vi ska prata ihop oss. Ska han bli tränare? Nej, han är ju våran kassör. I centrum. Häftigt. Makedonken. Vad får ni på? Va? Tyvärr så var vloggen slut där, men kolla mitt mobilskal alltså. Batman. Riktiga grejer. Så, ifall ni gillar videoklippet så gilla. Ifall ni inte har prenumererat så ta och prenumerera för fan.